sobre cómo la luz que es Jesús no solo nace aquí en la tierra, sino que crece, muere en la cruz por nosotros, para dar de esa manera seguir esparciéndose en el mundo. Esta luz que no solo brilla ayer, sino que aún sigue brillando por medio de nuestras vidas. Esta es la luz que el mundo necesita y que a diario podemos dar y brillar donde quiera que estemos. Es la luz dentro de nosotros, la luz que el mundo necesita. Jesús, la luz del mundo. Den här julmusikalen handlar om hur ljuset som är Jesus inte bara föds här på jorden utan växer och dör på korset för oss, för att vi på så vis kunna sprida ut i världen. Detta ljus som inte bara lyser då utan även lyser idag genom våra liv är det ljus världen behöver, och det ljus vi varje dag kan ge och sprida var vi än befinner oss. Det är ljus inom oss, ljuset världen behöver, Jesus, världens ljus.